Har ni varit med på det här 1-2 på liv och död? Nej, det har vi inte. Jag vill gärna. Nej, nej, då, nej, då, det är bra. Nej, det är bra. Sitta och dela frallor och sen ska du smöra dem. Ja, men de är ju färdiga där. Färdiga frallor. Jaha, man vill ta det. Ja, men det här orkar man inte med. Ska vi ta frallor? Det är alldeles svårt. Men du, gillar du inte drickjoghurt kvarg och sånt? Jo, men jag blir inte så jävla mätt. En drickkvarg blir man fan mätt på jämfört med yoghurt. Så. Du ska smaka den. Vi går bort till den. Ska jag visa den? Hästjoghurt. Nej. Varför spelar ni inte kod? Varför vi inte spelar kod? Hejsan. Ja. Det är så fett bra. Ja, varför spelar vi inte kod, Pontus? Hon undrar det här, varför spelar vi inte kod? Eller hur? Har ingen data? Nej, jag har ingen data. Ja, men det är... Alltså, det är ju på TV. Okej, får jag göra shoutout till mig själv? Nej. För jag får göra prenumerera på lite... Prenumerera på lilla... Mm. Jag ska klippa inte bort det. Berget. Peace out. Peace out. Spela kod! Varierad kost är det viktigaste. Vi har ju bröd, ost, sallad, paprika. Oops. Nej, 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 nej. Det här var inte bra. Hej, hej. Det var upp med plånkan, Jönsson. Oh. Det finns ju de som behöver parkeringarna bättre än du, tror jag. Ja. Hallå? Julet, det var inte direkt skottet. Nej. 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 Det, vi står här med polisen. Va? Vi står här med polisen, för Pontus han har parkerat lite olägligt. Oj då, var då? Ja, utanför ICA Kantum. Ja, ni har inte kommit då? Nej. Men du, vi kommer och hämtar dig om ett tag. Ja, men kör på sidan vid Pontus. Ja då, ja. Ja. Hej. Men den är rätt fet! Den är rätt cool! Fast den står ju ändå fet. Ja, det gör den. Hur fan tänkte du där? Ja, jag vet. Jag var hungrig. Han var hungrig. Vad köpte du för att mätta magen? Ja, massor. Har ni varit med på det här 1-2 på liv och död? Nej, det har vi inte. Jag vill gärna. Nej, nej, då, nej, då, det är bra. Nej, det är bra. Men det var kul. Nej, jag skojar. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Nej. Ja, hej, ha det bra. Hej. Bältet, nu för fan. Ja, just det. För helvete. Ja, ja. Ja, ja. Bättre lycka nästa gång. Vind, alltså det kan vara det vackraste jag sett. Vi skulle, alltså vi måste vinscha fast någonting och dra. A few moments later.
Timmer! Det är så man fäller ett träd! Det är så man fäller ett träd! Hallå, Jakob. Mm. Spelar du Xboxen? Jag spelar inte Xbox. Jag spelar krysslåda. Det här är rätt från pingst. Ja, jo, det är nej, så sagt. Nej, nej, nej. Jag ska dra en fullständig fakta. En 525-3-takt med vattenluftförgasare, insprutning med framluft i bakdäcken och bakdäcksluft i framdäcken. Och sen har vi även lite modifikationer som backspeglar. Manuell vindrutetorka. Och annat gott. Vad är det för märke på pingsten? Ja, det är väl en... Det är väl en... Cerolapp. Cerolapp? Ja, ja. Om man läser det baklänges, för annars är det en Polaris. Men det gör inte jag. Nej, det står ju framme. Ja. Nej, sen är den utrustad med 82 cylindrar fördelat på 29 kubik. En slärkoppling med 8 växlar och styr fjädring fram. Han går på ledet vad man känner för. Etanol, diesel, bensin, blåbärssoppa, allt. Yeah.